Då var vi framme på ärende 16 och det är svar på motion öka nyexaminerade sjuksköterskors praktiska omvårdnadskunskaper. Och förslag till beslut att regionstyrelsen föreslår regionfullmäktige beslut att anse motionen besvarad. Och jag lämnar ordet fritt och först ut som har begärt ordet är Hanna Österman, Moderaterna, och efter henne Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Varsågod Hanna. Tack så mycket fru ordförande. Den här motionen tar avstamp i en signal som vi har fått när vi har varit ute i verksamheten. Nybakade sjuksköterskor känner sig osäkra när de kommer ut och börjar jobba på ett nytt sätt som vi inte riktigt har sett förut. Det tar också längre tid idag innan de känner sig bekväma i sina nya roller. Som sagt, det här kan ju bero på någonting helt naturligt, men vi ser ändå en ökning av fenomenet. Om det är en generationsskillnad, eller om det beror på utbildningen, eller om det är någon form av kombination, det vill inte jag säga i. Men vi kanske ändå kan göra någonting för att avhjälpa det. Utifrån det så har jag och Elisabeth föreslagit ett, att vi ska utreda hur vi skulle kunna öka nyexaminerade sjuksköterskors praktiska omvårdnadskunskaper, samt två, föra dialog med universitetet om hur vi eventuellt skulle kunna utveckla sjuksköterskeutbildningen för att nå samma mål, att man ska känna sig tryggare i sin nya roll som sjuksköterska när man kommer ut. Vi har fått ett svar. Tack för det, som jag i stort är nöjd med, förutom då besvarandet, vi kommer till det. Det är bra att vi samlar upp vad vi gör, för vi gör väldigt mycket bra. Utifrån det kan vi också gå vidare och titta på vad vi skulle kunna göra ännu bättre. Kanske till exempel inom ramen för personalutskottets arbete. För som sagt, vi gör en hel del bra. Men vi vill ändå titta vidare lite på hur det här skulle kunna bli bättre. Till exempel så väljer ju idag nyexaminerade sjuksköterskor att vänta till hösten, vänta till september med att börja jobba i våra verksamheter istället för att börja nu före sommaren. Man känner sig helt enkelt inte trygg i den introduktion som man kommer få, att man kommer få ett bra stöd på sin nya arbetsplats. Vi ser också att det är stora avhopp från sjuksköterskeprogrammet, varför det skulle vara aktuellt att ta ett omtag tillsammans med universitetet kring hur har man lagt upp utbildningen och kan vi tillsammans göra någonting för att förbättra den. Så det finns en del utrymme för utveckling. Så jag skulle ändå vilja yrka bifall till motionen. Och om jag trots det inte skulle få det så hoppas jag att vi kan återkomma till den här frågan inom ramen för personalutskottets arbete. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då går ordet vidare till Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Och efter henne Monica Holstad Sandberg, Kristdemokraterna. Varsågod Kajsa. Tack så mycket Hanna för en bra motion. Även Elisabeth, även om hon inte finns i den här församlingen längre. Ni lyfter många spännande perspektiv, tycker jag, på just hur vi kan tillvarata och stärka nyutbildade sjuksköterskors omvårdnadskunskaper. Och just det där att komma in som ny på ett yrke, det är ju någonting som är jätteviktigt att den introduktion som också finns är bra, som gör att man känner att det här är ett yrke eller en arbetsplats som man också vill stanna på och stanna kvar i. Vi har ju sedan 2013 på flera ställen olika typer av introduktionsprogram för sjuksköterskor på de sjukvårdande enheterna. Och vi har ju också tagit beslut om en förstärkt yrkesintroduktion för sjuksköterskor. Och den här möter ju både det här som har med kompetensmöten och färdighetsträningar att göra, men vi har ju också klinikum som gör något väldigt positivt där man också kan träna just på de här praktiska omvårdnadskunskaperna på ett väldigt bra sätt. Vi har ju också det här Elsa-sjuksköterskor som också ju är ett sätt att öva på det här i olika typer av miljöer.
Sjuksköterskans roll handlar ju också om att man ska jobba teambaserat. Och vi ser ju idag att vi har några sådana studentavdelningar som handlar just om att jobba teambaserat och att fokusera på det. En av de delarna som motionen lyfter är att enbart ha mottagningar med sjuksköterskor. Där tror vi att det kanske skulle motverka lite grann den här teamkänslan och teamarbetet som ju är så viktigt i vården. Så där ser vi att det som vi har idag är bättre. Och vi ser också att vi har en ganska god samverkan idag kring med vår universitet hur vi skulle kunna utveckla våra utbildningar. Men här finns det ju absolut fortfarande saker kvar att göra. Om man bara ska ta en sån del, nu är inte det nyutexaminerade sjuksköterskor, men en sån del som kom fram i projektet kring framtidens bästa primärvård handlar ju det om distriktssjuksköterskans roll och hur den då utbildningen kanske behöver förändras med tanke på hur distriktssköterskan möter verkligheten på vårdcentralerna idag. Nu är det två lite olika perspektiv, men det är ändå ett sätt att försöka bemöta det som Hanna lyfter upp. Men med det så anser vi att motionen är besvarad, men att det absolut finns fortsatt utrymme för dialog i frågan. Tack så mycket. Och då går ordet vidare till Monica Holstad Sandberg, Kristdemokraterna. Varsågod, Monica. Presidieledamöter, åhörare. Jag vill för Kristdemokraternas räkning yrka bifall till motionen. Allt som kan göras för att förbättra arbetet för våra hårt arbetande sjuksköterskor och då de nyutexaminerade är jättebra. Det är också ett led att stärka kvaliteten. Att få ännu, inte bara att de stannar och jobbar, att de gör ett ännu bättre jobb. Och det är jättebra att man vill samarbeta med universitetet, men jag ser ju, det står ju också om det här nationella perspektivet, att det är ju viktigt att veta om att vi har ju väldigt förhoppningsvis många sjuksköterskor som kommer till oss från andra utbildningsorter. Så det är viktigt att ta ett helhetsgrepp så att vi får inte bara jobbar mot vårt eget universitet, men det är en jättebra start. Och sen tänkte jag på det som Kajsa sa om det här med team. Det är ju så att när man är nyutexaminerad, och de är ju väldigt tränade i teamarbete från utbildningarna, men det kan ju vara en poäng i att man får fokusera på bara sitt sjuksköterskearbete. Man är ju som bäst en teamarbetare när man är trygg och stark i sin egen yrkesroll, så att det är nog bra med båda delarna där. Jag yrkar bifall till motionen. Tack så mycket. Men det var det tomt på talarlistan. Jag frågar regionfullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Och då föreligger det två förslag till beslut. Det är regionstyrelsens förslag att anse motionen besvarad. Och det yrkat bifall på av Kajsa Karro, Socialdemokraterna. Och sen är det Hanna Östermans förslag att bifalla motionen, och då också yrkat bifall på Monica Holstad Sandberg, Kristdemokraterna. Är förslagen av mig rätt uppfattade? Och då tänker jag pröva förslagen mot varandra. Kan regionfullmäktige godkänna den propositionsordningen? Och då frågar regionfullmäktige om vi beslutar enligt med regionstyrelsens förslag. Beslutar regionfullmäktige i enlighet med Hanna Östermans med fleras förslag? Jag finner att regionfullmäktige har beslutat enligt med regionstyrelsens förslag och reservation från Moderater och Kristdemokrater.